Hej på er vänner. dags för tips till Bergsåker att analysera våra V86-tävlingar på onsdag kväll med v 5 Och ni vet ju att vi brukar lägga krut ordentligt på våran v 5 då, får vi se om vi lyckas hitta någon vinnare. Känns det känns väl som att eh, nummer två, Bosse Slogum, har imponerat lite på slutet. var ju med och vann ett försök i ett uh, uttagningsloppet som var för någon månad sedan på Bergsåker. jag var chanslös i finalen, men då gick det 23,5 sista 500 på sopronpax i Titta på bilderna nu, senast också i Östersund så fick den stryk av en bra norsk häst som sitter på utsidan och håller farten ända in i mål. Jag tycker att Bosse Hjelm har hittat riktigt, riktigt knallform på den här tioåringen som vi är i också, som Kusk har hittat en växel till. Det känns som att den ska nog kunna lunka på en 28-tid där framme. Kanske är lite speedlös, om man nu kallar det så, men med på bågen, en given sådan ska den vara. Askviktor, ja. En fin häst som Jimmy Jonsson var optimist på. Få lite bilder på den i senaste loppet, den vann ner i Rättvik, fick ledningen och Ulf Olsson sitter och ja, har lite, en häst som närmar sig det var väl Jimmys känsla av att han går på häst, alltså utvändigt, kommande häst. trika fram den och vinner till slut ganska säkert. Den var helt inne på att det var en som definitivt skulle kunna spåra runt om och gå någonstans mellan 27,5 och 28. Stallets andra häst då, den kör Jim och den är nummer fem, Ragnhilde E.V.M. Och det senaste loppet som vi har bilder på, det var på i Boden. Då var det väl inte riktigt körbart någon gång för Jim, Han kör ju till tredje spår och jagar ju den här grå hästen som, kallar, som har döpts till Skräcken. Min det häst håller ju undan, men den här går ju inte att släppa av. Nu har den varit borta någon månad och Jim rapporterar i full form. Och tyckte inte att det, han tyckte det var jämnt skägg mellan deras båda, nummer tre och fem, som är på bonden båda två då. Vi tar med en till också för en tillägg nummer 7, Ester Sebror Inga bilder på honom, men han höll i farten bra senast. Han fick vi stryk i, tycker jag, två hästar som skulle ha varit mycket spelade i det här loppet senast när han blev trea. Men ja, vi laddar om och kanske är lite snällare för honom att möta den här gången alltså. Två, tre, fem och sju. Eh, Robert Skog har två hästar, nummer 10, Engspalder och nummer 14, Sundmograf. Engspalder är han lite osäker på formen, dessutom mycket onödigt onödiga och okynnesgalopper. Jag har lagt om lite träning och visst finns det fart men ja, han var lite osäker som sagt om den skulle kunna skötas. Och Sundborg Grand den fel. ett bra läge i senaste starten och han hade väl en känsla av att det skulle vara eh, voltstart som var lite knepig så han var ju nöjd med läget men eh, ja, man kan ju nästan säga att den står 30 meter på de här på start så han låg lite lågt med sina båda. Men fart har de om ni skulle fylla på och gardera ordentligt. V52, lopp 3, nummer 6 Nilsson 1 blir vårt val. Och vi spikar honom. I senaste starten sitter Daniel Weirston utvändigt ledande på Hagmyren och sitter ju bara finåker upploppet ner. Han var mycket nöjd när jag talade med honom på lördag förmiddag när han var ner på väg ner till Örebro. Och han håller den här hästen högt. Det finns ju alltid orosmål men jag tror att han kommer att komma ner bra i position och även om han inte hade öppet spår bak på bilen senast han startar. så det var inga problem alls med den då, han var väl med och provade före. V52, spik nummer 6, Nils. 1 så vi vänder blad till monterloppet. Där är det en annan sexa som drar till största tipsfunderingarna vi tar och tittar på den först då, nummer sex, Walkout, som var med på Åby eh, senaste starten då, då den vinner Monterryttar-SM på ett väldigt bra sätt. Har ju ledningen, eh, Jonathan Carré, hela loppet, sista varv i alla fall. Och den eh, ser ju helt oslagbar ut i det här läget, då, på upploppet. När den rider ifrån där, det är en fantastisk eh, ryttare och, och även hästkarl, den här Jonathan Carré. Så det kanske är en spik också, men. Vi plockar med två hästar för att få lite piff på kupongen. Vi börjar med en tre, Prince Knight. Vi träffade Linda Hedström när de körde Grand Slam söndagen där och Prins Knight hade då gjort ett bra lopp för, för henne. Hade avslutat efter galopp 13.5 sista tusen. Nu var det ju med här, mötte ju bra hästar i det här fallet Slatan Knick som vann loppet. Men det går ju bra som två där och håller farten ända in i mål. Och samma inna. ett bra läge tyckte Linda också när jag pratade med henne på söndag kväll. Hon hade chanskänsla om att den skulle kunna vara med framme direkt och det gillar den så att den betalar vi för. Och så tar vi med oss nummer Fyra Matadoren med Där pratade jag med Thomas Pettersson, Han hade, de hade ridit den hemma på gården och inte varit in på banan. den hade fungerat jättebra och den har ju riktigt bra form så att eh, jag tycker att den blir intressant att ta med. 3, 4, 6. Vi hoppar på 12 rader och kommer till den fjärde avdelningen på V5 då. Och här målar vi på. Vi tittar på bowlingelmar Elmar nummer 1 och nummer 9, Saga dock som möttes på Solvalla för några veckor sedan. Sen vann ju Bowling Elmar v 25 på Solänget i senaste Start. Men det loppet kommer ni ihåg. Här sitter Bovling Elmar och Daniel Wejersten i rygg på ledaren. Saga Dock går någonstans runt åtta sista 500. Går på i tredje spår, fjärde spår och femte spår längst ut. Och Bovling Elmar slites, slites ut i, smiter ut i en lucka där och blir tvåa i det här loppet. Men bara bra form på båda hästarna. Och Saga Dock måste väl kunna komma vettigt till bara åtta hästar runt kring Det ska väl kunna gå bra. Eh, sen målar vi på med två Queen Rock. Eh, Har väl också. Bra form, har tävlat i mycket tuffa gäng hela eh, sommaren och sen eh, Nummer fyra, Lisa Hesse galopp senast, men det är ju en sån där som man aldrig har med när hon vinner, men tar med henne jämt när hon förlorar om jag, ni missförstår mig rätt, det är en kanonmärg som kämpar på för Stefan Örberg. Eh, sen tar vi också fem, i night. det berättade Daniel att den hade varit åtgärdad och tränat på oss bra. Kanske skulle behöva ett lopp, men man törs inte ta bort någon, tycker jag, utav Daniel Wäjerstens hästar i sådana här sammanhang. Vi plockar med också nummer sju, Kate Bolvin som förmodligen blir favorit i loppet. Nummer åtta, Miss Silver då. Och nummer nio, Saga Dock. Och på måndag eftermiddag när vi spelar in, då har det blivit körsvensändringar på Robert Bergs Så de får ni själva då räkna ut och titta på var de, vilka som kör. V86.1 då, det är ju sista v 5 Och vi går bara på tre etablerade snabbloppare. Vi tittar på, från Finland, nummer 7 Belfax som var med i ett eh, nordiskt mästerskap, eller vad det kallas. Det var ju där när den finska hästen till slut vinner. Den här hoppar ju bort minst 50-60 meter. jan olof Persson hade 20,5 något varv där och 21,5, i alla fall 1900 meter. Och han finns ju mild någonstans som 8 9 häst, 400 kvar där, han kom in stöffandes. Han körde hårt efter galoppen så eh, det brukar ju vara så med den här att den är ofräsch ibland, men det var inga tecken på det sa jag. Så han var optimistisk. Skötte han sig så tyckte han det var en bra chans. Han går ju riktigt bra. Det var kanske sista 50 stömda lite men tacka för det med den forceringen som han gjorde. Lite mer tveksam var han på nummer 8 Smedheim Solan som han tyckte i det här fallet hade varit lite för blek sista biten. Han skulle ta några prover på honom. Men han har ju sin bit sista biten där han kan vara lite tjurig ibland eller om man säger mindre intresserad av att ta ut sig. Men när han vill spida, ja då går han ju riktigt, riktigt bra. Så ni får väl avvakta då vad som händer med honom, men formen var inte bra i Finland senast. Däremot vårt andra streck, Elva, Dån Viking, han går ju bra nästan jämt. Har väl någon han också, men ja, han Stefan Delbro och eh, den som tränar hästen, sambon som han är med på, som är med på Don Viking, ja de gör ju ett kanonjobb den där hästen. Och, som han gick senast för, för Sandra Eriksson där uppe i Boden, i eh, Skellefteå var det väl, då tycker jag att det ska vara ett tidigt, tidigt kanske första sträcket nästan, men... Det tävlar nog nummer 12, Grislodin eh, Gel som var med i loppet uppe upp på, på Solänge som ha en vann med. Det är ju helt otroligt vilken scenförändring kan bli. Han galopperar från start och Tangenhopp och de sitter i par, dem, och så blir det faktiskt som galopperar, så tappar de 20 meter till igen. Men vilket det sista 600-700 han gör. tre sista 800 hade jag. Och då satt vi och tittade ett par gånger, det är ju en krock där framförallt i och med att Paverfax galopperar ut. Och blir det rörigt och de har väl inte på under några villkorsvis viss lag i månlyckan men bra form har han och i det här loppet så nöjer vi oss med 7, 11, 12. Det finns ju naturligtvis en chans att eh, tangen Tangentuff kan äh, komma ner någonstans, man håller ett stenhårt tempo. det tänker jag på Tangenbraut och någon Husnäs Elfving möjligtvis. Men äh, det känns som att 7, 11, 12 det räcker för oss. Även om Filip var positiv från ryggledaren upp i Solänget så tror jag att de här tre är bra täckt. I V86, sista V5. V86, 3 då. ja. Eh, lite funderingar faktiskt på att Navona har en toppchans naturligtvis. Kommer tävla barfota bakåt, Oskar Fåride. Hon var ju fantastisk på Bergsåker. Hon vann ju på Åby på onsdagen och sen var det lopp på Bergsåker på lördag kväll då hon gjorde ett fantastiskt lopp. hon hände Handleby Care tryckte på hela vägen och körde loppet i, i halsen på Jes Silfuorkela där som vann det där loppet. Nu startar hon i en kommande avdelning och visar lite bilder på henne. Det är väl i sjunde den tävlar. Men Navona, full form på den. Men man är lite förvånad på Daniel Vejsten. Han växer mer och mer. Jag såg den här, Bottnas Future på Östersund, i debuten för honom. Tyckte det var lite tapptrov och lite konstig även när Mats Jute körde snällt upp så blev hon stömd sista biten. Men vilken uppvisning senast? jag vill ta och titta lite grann. Tolvöppning första 500 utan att köras för mer än ett par hundra meter. Och sen när han petar till, och mycket klockrena i aktionen, så avslutar den också inom 12,5 fart sista 400. Nu är det ju lite orutinerat kurs på, på Lisa Gilliam. men eh, hon är ganska härdad och har varit med många år som lärling, så, men det är ju spåret som är utlämnat. Men det kan vara en kul idé att plocka med i alla fall, loppet ser inte så där jättetufft ut. Vi går till den femte avdelningen på Bergsåker då på V86an och eh, stor favorit blir väl Google Bet Sisu som var fruktansvärt bra på eh, V75 ett par gånger innan loppet på Solänget och den hade ett pliktskyldigast lopp och eh, ja, <kördes>, kördes lugnt och stilsamt Och Mikafors Fors var han ju eh, smått okörd. Given på gången men vi tycker väl ändå att eh, Haddersson nummer 14 kan ge honom eh, en match. Han var med på Bergsåker senaste starten, fick lite småtryck. Men visa uppåtgående form hela tiden och även Lars Wikströms övriga hästar går bra. Så här och ner så har ju Henrik Svensson full kontroll på händelserna och även om utvända häst närmar sig något så är det riktigt plus. Tanken är väl att med springband på start och springspår där bak så kommer han förbi sin fålla, så upplever jag det. Och Fredrik Kårvall när vi la upp spegeln här, så vi, vi får väl tro så då. Med ett par andra hästar <kör> som man kan nämna, det är ju nummer tre Keb riktigt riktigt bra häst som har alla chanser att få ett snällt lopp här och Thomas Pettersson trodde väl att han skulle vara med och slåss i alla fall och given på bongen om ni garderar. Eh, vi går till våran avdelning, sista avdelning då, det är ju V867 och här pratar vi då om eh, i Solab Silvåkra nummer 11. Lite dimmigt här men ni ser Jimmy H Andersson som körde ligger ju sist utvändigt när vi kommer in, 400 meter kvar Sen är det ju som hon säger, LiseLotte Olsson som tränar och äger hästen där, kör ju och ner så är det ett väldigt steg i hästen, jag flyger fram och det är någon 10-fartsfart sista 400. Allt väl efter och hon höll ju den här väldigt högt, det var ju Positiva rapporter och man får det på en 48 så Ja, det var kul och eh, tack lott för de indikationerna och det var väl några som lyssnade på mig när vi gjorde tipsen den gången. Så vi tror väl att det är repris om inte det blir så att det blir ett eh, loppkört i lågt tempo. Då är det ju svårt tyckte hon, för det är väl ingen, hon vill inte att de ska döndra fram och, och, och köra fram i dödens. Ja, det var våra 252 raders system. Sen hade jag en liten fundering och jag tycker ibland man har rätt att säga vad man tycker. Jag tyckte det var bra av Henrik Montin i sin ansledare den här veckan i programmet och berätta lite grann om det här som har blivit en snackis och det har blivit en snackis att man har tagit bort Totokasserna. Definitivt helt riktigt tycker jag att man diskuterar det där. Men bra att Henrik har redogjort för varför och att man då har möjlighet att spela på vissa banor. Ja, det är deras planer. Östersund till exempel är ju ett sånt där man har både på restaurangen och in i spelhallen. Och sen motiveringarna, ja det får man nu. Däremot så berättar ju Henrik också att de här som vi kallar för klockarkatterna, ni som ofta åker på Bergsåker, var inte rädd och kom hit utan att ringa det här Tixter. För det, man kan få hjälp här nere och komma in, det är inga problem. Va? Men det är ju för att man vill skaffa sig en kundbas och skicka uppgifter ja, vidare till det stora evenemang som blir. Däremot är det väl en par andra saker just i anknytning till det där som inte jag riktigt gillar. Och det är bedömningen att, att följer du inte med utvecklingen så take it or leave it. Eh, om man ska se på den här biten med de som nu, sådana som jag, som eh, inte har telefon som man kan spela i, för det gör jag ju inte i och med att jag håller ju inte på att springa in i spelhallen och gör det, men det, jag är skild från det. Men så mycket negativ resonemang när jag har varit ut ute på stan i några korta ärenden ibland, från de som brukar vara här. Ja, det har blivit så, men jag hoppas ju då att de nu, om de får tag på ett då får man väl hoppas att de skaffar sig information och det går att spela. Vi kommer hit framför allt då, det finns ju lite, några av oss gamlingar här i alla fall, som kan snacka. Däremot vill jag också rikta lite blickar uppåt på de som styr och ställer en svensk travsport. I och med det så var det så här att när det var Sundsvall Open här så fick jag en fråga utöver ett gäng. Två stycken som pratade hit och dit och så pratade om det här att man inte fick travprogrammet och inte fick det här spela och så. Så säger en person då, ganska, ja, orienterade i trav i alla fall. Nu låter det som Stefan Melander. Ja, jag gick och funderade på det. Ja, men... Ska han jämföra alltså en sån liten, liten prick på travhimlen, på stjärnhimlen med mig, Jag magen en liten, liten fis i rymden. Med Stefan Melander som har vunnit eh, gran, eh, Elitloppet, Hambletonian och Prix d'Amérique. Haft en 150-200 hästar i träning och avlat och haft i 20-30 år. En av av travsports stora. Ska man då kalla dem för att de pratar i deras kröniker? Ja, det är bara svammel. De vill väl vara kvar i det gamla. Nej. Ta rätt på sådana killar. En annan grej var ju nu på Rättvik. Tyckte jag var bedrövligt när Jörgen Westerholm talade om precis vad han tyckte. Och varför han tyckte det, det är för att både han, Stefan Melander och jag och många med oss, vi älskar hästarna och travet. Och när man hör gaupskrattet när Jörgen Westerholm backar ut från silken, pekar med pinnen med minst körspöt och säger jag vill prata med dig NN, som stod där inne då. Och jag frågar faktiskt Jörgen, som har vunnit 2300 lopp någonstans, med ungefär 1300 själv på 2300, och dessutom varit champion på Rommetravet. Ja, få den uppskattningen att man ska byta licens, ja det tyckte jag var det sämsta jag har hört på väldigt länge. Och samma med Stefan Melander. Ta tillvara på PR-gubbarna vi har som tänker på sporten. Det är inte bara spel. Tack för mig denna vecka och så laddar vi om på efter vi har 86 så har vi en lördag med Tjejkväll.